Välkomna till Arias video. Idag ska vi prata om den här lilla pistolen som är från Ica Maxi. Ni ser, man öppnar den och här ligger man skott. Ni kan öppna det på flera sätt. Den här lilla knappen här, och ni ser den här, den gör så att den här gulda grejen kommer ut. Men ni kan ta ut den. När ni har tagit in den så kan ni lägga in skotten. Det var röda skott. Och den här kan ni köpa från flera ställen. Typ från Märstads Ica Maxi. Typ, alltså Ica Maxi som ligger bredvid Arlanda. Där kan ni typ köpa en sån pistol. Och den låter inte så mycket. Och den här pistolen kan vara farlig. Fast sikta på deras ansikte och det, jag vet inte vad det är för någonting. Den är sådär konstig. Ser ni? Och den har någonting vit på sig som att den är gammal. Det känns att den är metall fast den inte är det. Ni ser den här på, ja, det är den som skjuter i skott. Och när ni skjuter så här, den här. Så när det skjuter, ser ni? Ser att jag ska försöka skjuta och den där kommer upp. Ni tar dit den här. Ser ni va? Boom! Och skottsen är där inne. Den här slår den typ. Så att den bara sprängs. Och sen kommer det ut något som eld och bara... Puff, fattar ni? Skottet kommer in i... Och sen ut härifrån. Ut från naveln. Fattar ni? En sån pistol. Okej, vi ses på nästa show.